3321 eller 5323. En klass med 12 pojkar och 18 flickor är medellängden för pojkarna 180 och för flickorna 165. Vilken är klassens medellängd? Så om vi tar 12 stycken, ja, 12 stycken, totala pojkarnas längd är lika med 180. Så totala pojkarnas längd måste vara med 12 där. Ja, jag ska inte göra det med ekvation. Det måste vara, totala måste vara 180 gånger 12. Ja, vi gör det också. Multiplicera med 12 på till båda led. Så har vi pi är lika med. Detta vår miniräkna här. 180 multiplicera med 12. 2160 centimeter. För flickorna är det exakt samma. Nu är det med 12. Nej, 18 stycken. Och då har de 165 centimeter. Om vi multiplicerar med 18 igen, som vi har gjort innan, med pojkarna med 12, så har vi våra flickornas totala längder är 165 multiplicerat med 18. Det är 2970 centimeter. Det låter för mycket där ute. Ni får ursäkta. Det betyder att totala klassens längd, nej, klassens längd, alltså pojkarna och flickorna, alltså pojkarna och därmed flickorna. Så vid 2970 och därmed 2160 5130. Så vilken är klassens medellängd då? Så medellängd är lika med pojkarnas och flickornas längd dividerat med hur många är de i klassen. De är 30 stycken. Det vill säga 5130 dividerat med 30. Så får vi dividerat med 30. Det blir 171 centimeter. Det är det medellängd. Klassens medellängd. Ja, de är ganska långa kan jag säga. Det måste vara gymnasieelever. Mm.